Här sitter jag, Lars Kaltsäby och Monica Stolpe Nordin vid Jäkneberget och ska sammanfatta lite grann inför valrörelsens slutskede här. Och vi ska ta upp de viktigaste frågorna i valet. Vi börjar med miljöfrågorna. Centerpartiet är Alliansens gröna röst och här i Västerås handlar det om att vi ställer om klimat- och energifrågorna så att vi blir en ledande miljökommun. Vi har ju stark draghjälp av en miljöminister och en näringsminister i regeringen och vi har ju fått bra förslag i de här, inom det här området. Monica, vi har fått ett förslag nu som blir också Alliansens, en superbilspremie. Vad är det? Ja, superbilspremien är ju en premie som ska stimulera till den teknikutveckling som vi vill ha på bilsidan för extremt miljövänliga bilar. Det här har ju Miljöpartiet kritiserat väldigt hårt. De tycker att det här bara gagnar teknikutvecklingen. Och det är ju precis det som är grejen. Och det är den stora skillnaden mellan Miljöpartiet och oss. Att vi är ett framtidsparti som ser hur man ska, tekniken kan gynna miljöfrågorna framöver. Alltså supermiljöpremien handlar ju om en premie på 40 000 för de som köper de bilarna för att stimulera utvecklingen snabbare framåt. En fråga som har varit viktig för oss att ta upp under de här tv-programmen vi har gjort i den här serien är kulturen. Kulturfrågorna för Centerpartiet är viktigt. Det är precis lika viktigt i vår värld som vård, skola och omsorg. Kulturen är det som gör att människor får möjlighet att spränga gränser, ifrågasätta, bli innovativa, det skapar jobb och entreprenörskap på många olika sätt. Centerpartiet är beredda att lägga mer pengar till kulturen. Vi är det enda parti som nu driver den frågan även inom Alliansen att bli tydligare att kulturen har ett enormt värde i vår kommun. Vi säger också, eller vi är enormt stolta. Det finns ju en sak den här veckan som händer som jag tror att alla västeråsare har gått och väntat länge på. Det är öppnandet av nya konstmuseet Karlsgatan 2. På lördag öppnar vi dörrarna till ett extremt modernt, tillgänglighetsanpassat museum i Sverige idag som ingen har sett någon liknelse till någon av de andra kommunerna. Jag hoppas alla ni alla kommer dit på lördag och besöker vårt nya konstmuseum Karlsgatan 2. För Centerpartiet så är jobbfrågan den absolut viktigaste frågan. Utan jobb, ingen välfärd. Hur får man jobb? Jo, genom att vi har många företag. Att vi har människor som vill och kan starta företag och få dem att växa. Centerpartiet har drivit hårt i regeringen näringslivsfrågorna. Det handlar naturligtvis om sänkta arbetsavgifter, minska krånglet. Vi brukar säga i Centerpartiet att det ska både vara roligt och lönsamt att få vara företagare. Monica, vilka mer frågor konkreta har vi gjort i regeringen och medverkat till att vi har fått inom det här området? Det finns ju en fråga som vi i Centerpartiet har jobbat in i regeringen och det är ju rutavdraget. Rut är väl den mest omtalade satsningen som någon har gjort av svensk historia sedan jag kom in i politiken och varit hårt ifrågasatt utav oppositionen. Där man tycker att det är helt okej att bygga fönster men det är inte okej att tvätta fönster. Hos oss har det blivit rumsrent att även göra de sakerna. Vi kommer alltså, rutavdraget är ju ett avdrag som gör att du har möjlighet att göra tjänster i hemmet som vi inte har haft tidigare. Det här har gjort att vanliga människor, barnfamiljer, pensionärer, andra har faktiskt en möjlighet att göra att välja det här idag. Alla utav oss vill väl någon gång komma hem från jobbet och känna att hemmet är städat och kunna sätta sig ner och äta en middag en fredag kväll och komma ifrån den här biten. För oss är det här ett vanligt jobb. Ett jobb som är lika värt som alla andra. Därför kommer rutavdraget till. Och det här kämpar vi hårt för att det här ska få behållas. Nu börjar oppositionen också vackla i den här frågan och tycka att det här kanske inte var så dumt i alla fall. För det skapade ändå 11 000 nya jobb. Detta var det tack vare Centerpartiet att vi drev den här frågan så hårt. Det är fint att städa, det är inte fult. Ett annat avdrag som vi har fört fram från Centerpartiet är också att utveckla rutavdraget till också ett så kallat ritavdrag. Och vad är då ett ritavdrag? Jo, att man också kan få hjälp med IT-tjänster. Det är nämligen så att många av våra äldre har kanske inte den här kunnandet med teknik och IT-området och skulle vilja ha hjälp med det. Och många unga människor kan ju just de här sakerna. Här skulle vi alltså förena två saker. Genom att göra ett ritavdrag så får unga chans att starta företag och äldre, sådana som jag och äldre,
får möjlighet att få hjälp med sina IT-tjänster. Ett ypperligt bra förslag från Centerpartiet. Både RUT och RIT och de här avdragen gäller att man lägger sin röst rätt, annars så försvinner de här avdragen. Centerpartiet driver också en annan fråga i alliansen som det är Centerpartiet som driver hårt och som det också handlar om att rösta på Centerpartiet för att få igenom. Det är halverad tjänstemoms. Vi vill införa en halverad tjänstemoms på arbetsintensiva företag såsom frisörer och restaurangbranschen. Och det är inklusive cateringverksamheten. Och det gör att väldigt många unga människor har möjlighet att få jobb. Och det är en typiskt arbetsintensiv sektor som kan skapa många fler jobb ifall vi kan få ner momsnivån på den. Därför så driver vi hårt i alliansen nu att få en halverad tjänstemoms. Centerpartiet är ett extremt företagsvänligt parti. Men därmed menar inte vi att det är bara företagare som är viktigare. Men det är ju nämligen så att jobben kommer inte uppifrån. Jobben skapas och någon måste vilja starta företagen. Och därför vill vi göra det lättare att vara företagare. Det är för det ger jobb och det ger ökad utveckling i vårt land. Och det ger också högre skatter och vi har mer att dela av när vi ska utveckla vår välfärd. På det sättet är företagandet ett otroligt viktigt incitament för Sveriges utveckling. Skolfrågorna är viktiga. Men det är en skillnad mellan Centerpartiet och Folkpartiet. Folkpartiet lägger ofta fram krav och regler. Centerpartiet har en lite annan ingång. Vi säger att visst ska vi ha lagar och regler. Men vi måste också ha en skola som bygger på elevernas engagemang och deras initiativförmåga. Vi säger att vi vill ha en skola med ramar men med kramar. Och därför så är vi ledande i här i Västerås att få en ny skola med modern teknik, ett lärande som ska vara lustfyllt och roligt. Vi säger så här i Centerpartiet, det ska vara roligt att gå i skolan. Man ska lära sig för framtiden. Det är vårt motto. En stor del av kommunens uppgifter är naturligtvis vård- och omsorgsfrågorna. Och det är viktigt att vi har en vård och omsorg som ser den enskilda människan. Det har hänt många viktiga reformer här i Västerås under den här mandatperioden. Vi har infört fritt hemtjänstval så att alla kan fritt välja vem som ska komma hem till dig att hjälpa dig i ditt hem. Vi har också påbörjat att införa LOVen som är alltså lagen om valfrihet inom flera områden. Och får vi Västeråsarnas stöd och mandat den här kommande perioden så kommer vi bygga vidare på just de här valfrihetsreformerna. Sen kommer vi naturligtvis också se till att vi behåller och utvecklar kvaliteten i vården och omsorgen. Så det är två viktiga områden, valfriheten och kvaliteten.